Du lyssnar på Spelsnack avsnitt 492. Idag är jag, Jimmy, och med mig har jag Oliver. Ursäkta, hej! Och Amanda. Halli hallo. I detta regniga Göteborg. Och oh, oh, oh. Fan, det Faktum är att sen vi tog semester så har det typ varit en dag där det inte har kommit nedbörd. Ja, det stämmer. Oh. Uh. Alltså bara en dag där det inte har kommit nedbörd. Det är ganska otroligt faktiskt. Nu har det inte regnat liksom jättemycket varje dag. Liksom så att, det är liksom att ah, Vi har haft typ 30 dagar, nej okej, vi har haft typ 15 dagar regn i rad. Men det har liksom kommit någon form av nederbörd typ varje dag. Ja, men det måste också ha varit rekordlåg juli, alltså när det gäller värme och så. Ja, mm, det har varit ganska svalt. Å andra sidan, jag tycker ju att det är väldigt skönt när det är lite svalare. Du däremot är ju lite olycklig för att du inte kunnat bada. Ja, men jag hade faktiskt förväntat mig att vi skulle kunna bada lite mer, men det har ju inte gått. Vi har bara en gång i år. Det utdraget faktiskt. Ja, vi funderade ju på att ta en liten utflykt också upp till Kvarnberget där jag bodde tidigare. Och där finns ju en bergsjö som vi hade tänkt att bada i. Men i och med att det inte har varit speciellt varmt så känner man sig inte jättemanad att hoppa i pluret där i och med att det är generellt sett ganska så kallt när man badar där. Har du badat någonting i år, Oliver? Uh, ja, jag har varit på badhus och på spa. Finns det något bra badhus i Göteborg? Alltså som, är liksom, som du tycker är kul att gå till? Vad <hör> uh, <hör> fan heter det? Åby ligger... Um, ja, i Åby. Så det är inte liksom långt bort. Jag har inte varit där sedan jag var väldigt liten och när vi skulle åka dit så var det, alltså det var typ 200 meter kö för att komma in. Så vi stack därifrån och åkte till Borås istället. Um, och det var ganska kul. De har liksom rutschkanor och vågmaskiner och, och, och grejer. Det är typ lite så här äventyrsbadsaktigt. Ja, precis. Um, ja. Så att, när man har unga så är det, är det ju... Kul. Um, Stadsparksbadet eh... i Borås var jag på mycket när jag var liten också med mina föräldrar. Ja, men det var jag hade det var. ju liksom inte ett ordentligt badhus här på det sättet utan det var liksom mer en simhall. Sen så fanns det ju liksom att man kunde hoppa från ettan, trean och femman och någon liten sorglig rutschkana. Men de har ju verkligen gjort det betydligt större idag och de har behållit den här simhallsdelen men gjort det lite mer äventyrsbadaktigt, precis som Borås. Mm. Ja, men det är... Alltså Jag är ju växt, växt ifrån det här med liksom att hoppa trampolin och, och åka rutschkana. Jag, jag vill mest bara ligga på rygg och flyta. <laughs> uh, och därför trivdes jag lite mer på Hagabadet. Uh, alltså en sån här spa-grej där man... Det finns jättekalla pooler, det finns liksom en ordentlig simpool och det finns varmare pooler och det finns eh, det här ört, örtbastu. Och, eh, som jag gjorde, jag tog en sån här, liksom, hink med iskallt vatten och hällde över mig några gånger. Eh, Ligga på rygg och fita känns väldigt mycket som ditt varumärke. Ja, ja men precis. Va? Testade vattenrutschkanan så kom det sträcka <kling> Ja. Jag landade illa när rutschkanan tog slut. Som på Johans vändsexa? Ja. Slog jag mig på Johans vändsexa? Du åkte väl rutschkana på en lekpark som vi passerade mitt i natten? Ja, ja, jag slog i huvudet i, i, för att den är så liten. Alltså, slog du i huvudet i åket? Ja. Alltså ja, själva, okay. själva, liksom, ska man säga, själva Röret som man åker ner ja, i. Ja, det jag, jag, fattar, jag fattar. kan okay. ja, ja. <laughs> <laughs> är mysigt. Det kan jag rekommendera. Man, det, man får liksom så här eh, rock, rock och tofflor och, och man kan gå runt. Och det, det är liksom inte bara simma. Som sagt, det finns fotbad. Det finns såna här hängmattor man kan ligga i. Mörka rum där man kan läsa. Det är bara väldigt mysigt. Mm, trevligt. Men, eh, ja. Jag har liksom ingen bra segway från liksom så här typ vattenbad till att, till att spela något i vatten. Om inte någon nu mot förmodan har Super Mario Sunshine. Men eh, jag vet om du... man nu skulle vilja göra det. Super Mario Sunshine är kul. Det är det inte. Mm. Amanda säger trevliga så här, typ, bara, vi tar ett Mario-spel i veckan och sen slutar det med att jag fick spela Super Mario 64 och Sunshine typ själv. <laughs> 64 var jag med på länge dock. Sunshine, oh. där spelade jag väldigt lite för att det är verkligen inte ett roligt spel. Och sen så spelade vi Super Mario Galaxy typ två gånger och sen så var det kört. Ja men det vill jag ju verkligen beklara Men Jag ska också spela Odyssey. Vad är det du inte gillar med Sunshine? Jag menar det är inte mitt favorit Mario-spel heller, men det är fortfarande Mario-spel. Jag vet inte. Jag tror liksom att det är hela gimmicken som inte jag uppskattar. Med fladd? <här> ja, okay. jag gillar det inte. Ja, alltså det, det är inte roligt. Det enda jag tycker med, med Super Mario Sunshine, alltså det, det här är ju liksom, det här är ofta det man har förträngt med äldre spel, det är det att få hade kamerakontroller liksom ordentligt. Utan det var typ så här, ja ah, men kameran hänger med typ och sen så bara, ja ah, men resetta kameran på en knapp. Och sen så får du hoppas att det löser sig. Det är typ den. När det gäller Super Mario 64 kan jag ju mycket mer se vad behållningen var förr i tiden. Snarare än med Sunshine. Även om jag kanske inte själv tycker att något av dem är jätteroligt idag. Jag tycker att just det här med att liksom spruta vatten på, på all bläck, liksom och tvätta marken och, och, och graffit och som skiter. Det, det har jag aldrig varit ett jättefan av. Däremot tycker jag att de andra liksom munstyckena som Hover, hover och raket och de här grejerna. Liksom det lägger till ett litet extra lager av mobility till spelet. Men, men jag förstår vad du menar. för att det, det är liksom mycket bara spruta vatten på kladd. Liksom, och det, det är inte jätteroligt. Jag tror att hade man gjort om Super Mario Sunshine idag. Liksom med så att, okay, vi ska göra ett plattformsäventyr och vi har den här liksom vattentanken bakom. så vi ska liksom göra och liksom verkligen tänka Samsung det här med få. att. Ja men precis och jag verkligen tänker det här typ att ja, en plattform plus vatten. Liksom, och, liksom, och vi, vi har, vi har liksom ett verktyg det vi kan manipulera vatten med så jag tror jag att man kan göra det mycket bättre. Eh, för att, alltså titta liksom på... För att jag tror att ett stort problem med, med Super Mario Sunshine är liksom det också att... Jag vet inte om någon riktigt gör plattformandet Liksom en tjänst med sitt verktyg. Om alltså man tittar typ på, på Super Mario Odyssey med Cappy, alltså hatten som är liksom den stora grejen i det spelet. Mm. Så de lyckas ju ändå göra väldigt bra plattformande med det och det är kanske där lite man misslyckas i Sunshine. För att, mm. som, som du säger, hur kul är det i ett perspektiv? Att sätta bort vatten någonstans ifrån. Eller, klägg från någonstans ifrån. Men sen är det ju så med gamla serier som till exempel Super Mario och The Legend of Zelda. Så blir det liksom väldigt mycket vilket spel är ditt spel? För att de två serierna är ganska så lika på det sättet att de är inte exakt likadana från spel till spel. Nu är ju Super Mario betydligt mer lika liksom utformningsmässigt medan Zelda ta det någon helt annanstans oftast. Men för egen del så är ju Super Mario 2D. Det är ju där jag trivs som allra bäst. Jag har ju nött både ettan, tvåan och trean och lost levels så in i norden och framförallt trean. Så det är liksom spel som jag känner mig mer bekväm med. Och just de momenten i den tvådimensionella vyn. Det är där jag kan Kanske inte glänsa, det är väl lite en överdrift. Men det är där jag liksom känner att jag hanterar Mario som bäst. Mm. Det är intressant. Jag, jag hängde upp mig på en grej och sa att, att, att uh, Mario-spelen är mer lika varandra än vad Zeldaspelen är. Och jag känner nästan tvärtom. Uh, för att visst så ser Zeldaspelen mer olika ut. Men kärnan liksom till liksom hur du interagerar med de spelen är väldigt lika. Ah, ja, så är det absolut. Men om vi tar Medans. till exempel eh, Super Mario 1, 2, 3, Lost Levels och Super Mario World. Så är det ju ändå ganska jo, så jo. likadan formula. Om man tar liksom skiftet mellan första Zelda och andra Zelda så blir det ju ganska så stor skillnad. Liksom. Jag kan tänka ah. mig att Folk blev chockade när de spelade tvåan. Jag, Där har du rätt. Okej, ja. Två jag tror, och, okay, ja så här. På den tiden när Zelda 1 och 2 kom ut så var det inte så. Vi hade inte den grejen med uppföljare. Att, att liksom så här att okej okay, men nu har vi spelat Zelda 1 så vi antar att Zelda 2 är exakt likadant. Det existerar inte riktigt på den tiden. Eh, skulle jag säga. Nej, och, och det, det säger också liksom för att som, som Amanda tänker, liksom Mario i 2D, precis som hon precis sa. Och jag tänker Mario liksom i 3D. Det, det, det är min Mario, så att säga. Mm. Och eh, 3D Mario-spelen skiljer sig mer än vad 2D Mario-spelen gör. Liksom. Um, sett liksom till i, i hur du Hur du styr Mario och liksom vilka möjligheter du har. Medan 2D Zelda-spelen kanske skiljer sig mer, eller definitivt skiljer sig mer från varandra än vad Mario-spelen gör i 2D. Skitsamma, det var bara en observation jag gjorde. Sen så är det ju liksom väldigt mycket vad man är uppväxt med också. Alltså jag har ju spelat, precis som jag sa, de spelen väldigt mycket men också liksom Batman videogame, Video Game, Chip and Dale. jag har eh, spelat liksom en hel del Fortress of Fear. Det är liksom sånt som jag har lajat mycket med. Även Donkey Kong Country är ett sånt spel som jag har spelat extremt mycket till Gameboy. Så det blir liksom oh. <laughs> vad man har för referensramar där. Och sen var det ju liksom eh, lite mer rollspel i form av Pokémon som kom in i bilden. Donkey Kong Country till Game Boy. Det är imponerande liksom, att det spelet ens går att köras på en Gameboy. Men jävlar vilken downgrade det är från SNES-versionen. Alltså. <laughs> Jag tycker att det är fantastiskt. Jag älskar det. Men är det, samma, är det samma spel om man säger så? Alltså sett till banor och sånt? Det vågar inte jag svara på. Nej, inte jag heller. Det var bara jag undrade liksom. Jag har spelat SNES-versionen för lite skulle jag nog vilja säga. Däremot så har jag ju spelat Game Boy Color-versionen där, de, alltså, hur många gånger som helst. Och jag tycker att det är ett spel som flyter på svinbra. Jag hade otroligt roligt med det. Och hade jag liksom då vetat att det var liksom en version av ett spel till en stationär konsol så hade jag liksom tyckt att det var någonting som inte bekommer mig alls egentligen. Jag vet att många andra tycker att det kanske är ett härke. Men för egen del så tycker jag att det är ett kanonspel. Ja, Å alltså andra sidan så... vet jag inget annat. Det, det är ju så bra som det, det spelet kan vara på Gameboy. Och det var därför jag sa liksom att det, det är imponerande att de fick att de fick liksom ett Donkey Kong Country att fungera på Game Boy. Men liksom när man, alltså... Donkey Kong Country på, på Super Nintendo var liksom alltså det snyggaste spelet som någonsin hade gjorts för det laget. Det var liksom... Groundbreaking, 3D, sprite-teknik. Såg helt amazing ut. Ja, men precis. <laughs> det var så kul för mm. Vi har ju, alltså i vår liksom kompischatt nu så har jag egentligen egentligen Filip i spetsen, har hållit på det här med Guess the Game. Eh, som typ är en version av Wordle. Fast man ska gissa spelet då och då får du liksom bilder och så ska du liksom gissa. Och så får du, liksom, ah, du får en bild och så ska du säga ah, vad kan det här vara för spel. Och Gissar du fel så får du liksom nästa bild och så kommer det kanske en liten textruta uppe i hörnet. säger ja ah, men Det här var Metacritic-skåret eller det här var den plattformen det släpptes på. Eh, och så satt Amanda och liksom kollade igenom de här olika liksom, eh, olika eh, gåtorna. Då. För att se vilka jag kunde ta på första ja, för, försöket. För att, för att i Guest the Game så kan du liksom. Du behöv, det är inte så här dagens spel och sen så kan du inte göra något annat. Utan du kan liksom gå tillbaka till de tidigare och kolla. Och då kom det, var det bilder typ så här, träd. Och jag bara, det där så fan som Donkey Kong Country-träd. Och det var det. Så att liksom så distinkt är mm, Donkey Kong det, Country hur det ser ut. Ja, men ja precis. Kunde... Det har liksom en nästan så här look till det. Ja men precis. Eh, och... Och det var ju väldigt häftigt liksom när utvecklare försökte liksom få till 3D-teknik på SNES. <laughs> mm. Med en maskin som egentligen liksom körde 2D-spel. Eh, det var ju typ Starfox, Fox var också en sån här grej att oh, det är 3D, sen så, sen så är ju Starfox, alltså det, det, det är väldigt simpelt egentligen. Alltså, alltså utseendemässigt med dagens mått mätt, eh, men liksom då var det bara så att, oh, bara att man kan typ röra sig. Liksom mer i 3D det är ju skitcoolt. Och sen typ nu när jag liksom spelat Yakuza Like a Dragon. Där har ju Sega lagt in. Alltså arkadversioner av sina tidigare spel. Och, liksom, och jag bara tänkte jag körde Outrun. Och sen så körde jag. Eh, det är något motorcykelspel. Eh, som Excite heter... Bike. Nej inte exakt, Det är Nintendo. Eh, ah, tror du okay. det, nej nej, det är bara Sega. I ah, Sega. Eh, jag jag ja precis. <laughs> eh, och då körde man också något så här. Mac motorcykelspel. någonting. Ja, Antingen Mac eller typ motor någonting. Jag vet inte. Det är inte Det Nej, jag, jag vågar inte säga vad det är för någonting. Men i fall, och där är det också så att i de spelen var det så att du, liksom, du kör ju liksom en 2D. Men du rör dig liksom framåt som att det vore 3D. Så att, ja, det, det är liksom massa coola grejer som de gjorde liksom på, på de maskinerna för att få det att se ut som 3D. Inte att förglömma Nintendos Virtual Boy med sina röda liksom, eh, ja allt var rött på den. Jag vet inte, vem, vem var det? Att ingen stoppade första Boy från att släppas är liksom också fascinerande. Eh, men Oliver, nu har vi pratat lite mer om Pikmin och Sega och sånt och jag vet inte, Nintendo menar eh, då har jag. Du har spelat Pikmin mm, Jag är klar med det första äntligen. Efter typ, vad är det? 23 år. Ja, typ som jag när jag spelade. Och så har du ja. spelat Pikmin 4. Ja, precis. Och det, var, det var lite såhär Eureka-moment att gå från ettan till fyran. Liksom. Och jag, jag funderade på att okej, okay, ska jag spela tvåan och sen trean och fyran? Men då tänkte jag att det blir roligare liksom att gå från okej, okay, det här är första spelet till det här är vad vi är nu. Och bara göra det liksom enorma hoppet bara för att få en direktblick till hur mycket en serie utvecklas på så, på typ två decennier. Och det är, alltså det, det är en fröjd att spela. Alltså. Bara en sån sak att jag inte behöver... Med, med att siktet liksom snäppa till grejer som man vill att den ska snäppa till. Man kan låsa fast på fiender och man kan bumrusha dem med, med alla pickmins. Alltså jag förlorade så många pickmin, Alltså tusen uh, pickmin genom min uh, genomspelning. Jag tror det är 990 någonting. Genom genomspelningen av första spelet. För att det är så mycket svårare att hålla dem vid liv. Och i fyran så är det alltså uh, kanske förlorat ett 20-tal på 5-6 timmar. Um, och Det kan man ju liksom... okej okay, Det det kan ju vara en kommentar om spelets svårighetsgrad för att det inte är svårt. Uh, och vissa kanske hade önskat att det hade lite mer tuggmotstånd. Men för mig handlar det inte så mycket om utmaningen i utan mer liksom att jag ska effektivisera som en, som en sorts manager. liksom um, och uh, banorna är roliga och någonting som jag inte trodde jag skulle gilla är de här små mini dungeonsen som spelet har. Det var liksom det som avtände mig lite från andra spelet. Mm. Jag trodde inte jag skulle gilla hunden så mycket men hunden är asrolig. Ja, men hunden är ju rolig i det sättet också att det är så enkelt att samla pickmins. Alltså liksom bara så här att. Ja, plopp, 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 plopp. Och, och inte behöva liksom bara det att tänka på att nu ska vi över den här bron. Och jag har liksom hundra pickmin med mig. Hoppas ingen går av den. <laughs> liksom. mm, utan det är ja. bara sätt dig på hundjäveln. Alltså, nu rinder vi över. Så många gånger som, som jag liksom tappat pickmin i första spelet, typ ner i vatten eller någonting. För att de liksom, sprider ut sig så brett och de har ingen riktig AI. Utan de bara följer mig och ifall det är liksom en liten vägg i vägen så tappar jag dem. Och liksom, det, det händer inte det här. Det är, så, det är 20 år av... Bara quality of life uppgraderingar. Som jag så har fått på liksom från ett spel till ett annat. Samtidigt är det ju lite skärmen med ettan att det är så. Liksom det, det ger ju också spelet en helt annan nerv i att det är svårare. Och det gör det... mer ont att förlora pickmin just med tanke också på att ettan har den här tidsbegränsningen som är ganska ja. snäv. Ändå. Ja, jag, menar, jag, jag tror att jag klarade på 25 dagar. Så jag hade fem dygns liksom marginal. Och då fick jag spendera ja. en av de dagarna på det första området för att bara farma ihop alla pickmins inför sista bossen. Um, för att den, den jävla var den åt mina pickmins alltså. Um, och liksom, det, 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 Pikmin 4 ger inte ett jättebra första intryck för att det är så jävla tjatigt. Det är jag en massa karaktärer den här och gången. Och alla pratar i en evighet. Alla pratar och liksom, alltså jag uppskattar att spelet gör ett bättre jobb på att liksom onboarda dig till pikmin upplevelsen För att det är vissa grejer liksom i första spelet som jag lärde mig så här 15 timmar in. Bara oj, kan man göra så? Uh, och här är det mindre liksom ambivalent. Vänta lite, ambivalent, är det, är det rätt ord? Ambiguous? Om liksom... Ja. Ambivalent är du... samma på svenska och engelska. Det är ambiguous. Vad Hur ser man ambiguous? Um, oklart, alltså otydligt. Det är, liksom, det är tydligare vad... Skitsamma. Det är tydligare vad... Uh. Tvetydigt eller mångtydigt. I fyran är det, är det min mindre otydligt vad, vad för verktyg du har och vad som förväntas av dig. Um, Medan liksom det kan vara så här, vissa... Mechanics och grejer som förklaras liksom långt in i spelet av en typ pratbubbla som Olimar har. Den enda dialogen i det spelet är liksom, eller det är monologer. Olimar mm. är den enda som säger någonting. Liksom han typ... Eh, när han summerar varje dag. Så liksom, okej, okay, ja, oh, jag förlorade en Pikmin på, uh, genom att uh, slänga en bomb för nära den. Jag måste se till att jag inte gör det nästa gång. Liksom. Så att spelet låter dig lära dig genom att göra. Och det är, alltså... Det är inte i sig dåligt. Det var bara att jag, jag fann Pikmin 1 en mer frustrerande upplevelse i längden. För att det var vissa gånger som jag bara, alltså, inget, ingenting går som jag vill. Uh, och alltså fyran är smooth sailing. Och som sagt, det kan också vara en sån liksom... Det kan vara ett minus beroende på vart man, liksom vinkeln, vilket håll man kommer från. Eh, jag, alltså, vet, liksom... jag, tror att, jag, jag tror att största skillnaden liksom för mig, alltså mellan ettan och fyran också, det är så här att... Och det, det är en, jag tror att trean kan också ha varit lite av det, men, men i ettan var det mycket också så här att där kan du behöva använda dig mycket av olika pickminsorterna för att kunna lösa vissa pussel. Mm. Eh, och det är väl lite det jag saknar i fyran, att det är sällan, liksom, alltså speciellt mot slutet, var det liksom så att det är sällan man liksom känner sig att okej okay, men först måste jag använda de här pikminen och sen använder jag nästa pikmin och sen använder jag nästa pikmin för att kunna få det här objektet hem. Eh, och, och det är ju lättare säkert att designa kring i första pikmin för att du har en eller du har tre olika sorter, medan i pikmin fyra är det åtta tror jag. Eh, vilket också gör det liksom svårt hela tiden. för att, liksom så att Du vill heller inte frustrera spelarna att du måste gå fram och tillbaka eh, mellan det du vill lösa och hämta rätt för <laughs> Eftersom du bara kan ha tre olika typer ute också i Pikmin mm. jag, alltså, jag känner att det finns ett visst mått av det här, liksom, som att, okay, det här. Det här föremålet ligger på en högre avsats. Så jag måste slänga upp gula för att de kan man kasta högre. Men jag kan ta en genväg över det här vattnet så att jag låter de gula ta ner det från avsatsen. Och sen så byter jag till de blåa så att de kan ta det över vattnet istället för att behöva gå runt hela den här skiten. Ja, um, oh, Absolut, men det hade kunnat göra mycket och, mer av det. Alltså för jo, Pikmin 4 här, är inte igen. så mycket av ett pusselspel eftersom ofta är att okej, okay, men jag behöver den Pikmin för att kunna ta över den. Oftast det är det bara så. Nej, det, liksom det, det kräver en typ av pickmin. Det är inte mycket av ett pusselspel, men, men Ja, nej. Nej, jag håller med. Det är bara, jag känner oh, oh, oh. att Pikmin är liksom typ, alltså det är realt, realtidsstrategi light typ. Liksom att det handlar om oh, oh, att... Oh, oh, oh. Det, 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 ja, precis. Och det beror lite på vad man vill ha ut av det såklart. Mm. För att, så jag tycker ju också att Pikmin 4 är väldigt, väldigt bra. Och jag tror till och med att det kan vara mitt favorit Pikmin. Eh, bara för att det, liksom, det är väldigt mycket mer sen i Pikmin 4 än vad Pikmin 1 är. Liksom. Ja, men jag, jag blir aldrig frustrerad av det. Och, och gillar du natt? Det Jag har bara gjort en. Min fyra. Ah, okay. Då, Så jag okay. har inte fått smak för det riktigt än. Okej, okay, men det fattar jag. men Kul. Ja, att däremot, jag, jag hörde folk beskriva det som ett tower defense läge och det kände jag bara usch, det vill jag inte. Men det är det inte riktigt, det är ju bara liksom defense. <laughs> <laughs> Det... Ja, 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 ja. Det är ju ja, realtid alltså, liksom. Det... Och, och, och det blir ju mer det. Men, men det, det är liksom, om man kan likna det inom någon genre så är det ju Tower defense. Typ. Ja. Alltså Tower defense. Ja, jo, det kan man väl säga. För att, för att definitionen av Tower defense är att du ska försvara din bas. ta monstren över din bas då är det Det är exakt det var natt var är i Pikmin 4. Oh, jag du förstörs vet, men din alltså... bas då är du är körd. kört. Ja, jag förstår. Men liksom, just det här Defense för mig så liksom, det, det kommer det också med liksom, eh, the assumption av att det, det kontrolleras på ett visst sätt. Liksom. Alltså, det fanns tower defense läge i Assassin's Creed. Hade jag bara kunnat hoppa ner från det jävla hustaket så hade jag kunnat döda varenda jävel helt själv med mina bara händer. Liksom. Och det, det är typ den här grejen, liksom, att du, du blir inte låst i ett... liksom Overhead perspektiv och du ska typ sätta upp grejer som, som i ett Tau defense spel Det spelas fortfarande precis som ett Pikmin Det är bara att du försvarar en grej från alla monster som kommer. Ja, mm. men sen så... Alltså, när du kommer längre fram så kommer du också typ ha minibaser. Så att de börjar attackera. <laughs> ja, så här, det är fortfarande light. Ah. <laughs> liksom. Men, och, ja. det, och det är inte speciellt kul. Alltså när jag hörde att det skulle finnas nattgrejer i Pikmin 4. För att, för att är man en van Pikmin-spelare så vet man liksom att, att när dagen är slut så måste du liksom bort från platsen för att monsterna är så farliga på natten. Eh, och då tänkte jag så här, wow. Om det kommer finnas så här grejer i Pikmin 4 där man spelar på natten som du bara kan ta på natten. Så kommer det liksom kanske vara också så här, steppa upp svårighetsgraden och vara liksom, usch, lite svårare. Men så är det ett helt annat läge som inte, jag tycker inte att det är speciellt kul. Mm. Så att det var lite synd. Eh, men kul att du gillar Pikmin 4. Ja, det är awesome. Pikmin är en mm. underskattad serie, eller alltså underskattad, det får alltid bra betyg. De som faktiskt spelar dem tycker om dem. Det är bara att liksom, det, det är ett underspelat spel. Ja, det, jag, det är inte en av serie direkt. Kanske Nej. en förbisedd serie. Men, ja. så, så kan man också kalla det, men sen så samtidigt, kan du kalla en serie förbisedd som säljer flera miljoner exemplar? Säljer de verkligen miljoner exemplar av dem? Jag tror varenda Pikmin har sålt över en miljon. Ja, Okej. Okay. Sen vet inte jag om Pikmin 3 sålde så mycket på Wii U. Nej, Wii U. Nu. Men, men liksom. Och, och samtidigt, det är en tillräckligt stor serie för Nintendo att de har gjort fyra stycken spel. Så, så, liksom. ja. så kan man också se ja. ja, Jag gillar det mer än ettan. Även om jag tycker om ettan. Men det är också liksom, när man kollar tillbaka på det så här i facit med, med facit i hand. Hur bare-bones det, liksom. det är. Du har dina skeppsdelar och det är inte så mycket annat du gör. Här finns det liksom mer grejer. Du har liksom dungeons och du har olika sorters... Currencies och nu får jag det låta överväldigande men det är det inte. Det är väldigt välbalanserat alltihop. Jag tror att de enda mm. grejerna som jag inte tycker om med spelet är liksom mängden av tjafs och laddningstiderna som tyvärr är ganska långa. Ja. Ja men precis. Jag och Amanda har spelat ett annat spel. Förutom? Eller förutom pickmin tänkte jag säga. Vi har inte spelat pickmin den här veckan. Jag har inte spelat pickmin alls. Oh, har, oh, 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 <laughs> Amanda inte har inte spelat tiden. det här spelet som har två likadana vokaler i sig. som man kan säga på lite olika sätt. <laughs> Men vi har spelat venba. Vad är venba för någonting? Så venba, och vi har båda spelat det. är ett matlagningsspel egentligen. Ish. Som... Okay. Eh, eh, Egentligen is. Ja men så här, det, det är ett matlagningsspel och det är också lite av en grafisk novell typ. Eh, där man får följa en indisk familj som har flyttat till Kanada. Och du får mm. gärna fylla i Amanda. <laughs> ja, jag trodde att du skulle fortsätta. Ja, nej, nej, men jag, tänkte, jag säger det och så får du säga något annat. <laughs> men precis som du sa så kan man ju säga att det är ett narrativt matlagningsspel. För att det handlar ju fortfarande om att följa en liten berättelse som inte är liksom så himla lång men som ändå tycker jag träffar väldigt rätt för att den är väldigt lätt att få grepp om inom det korta tidsspannet man får ta del av den. Ja, det tar typ en timme att spela igenom. Ja, ungefär. Och egentligen så börjar det med att man bara då får bekanta sig med Vemba som är en av huvudkaraktärerna och hennes man. Pavalan, som på 80-talet flyttade till Kanada. Och sedan får man följa deras liv under flera decennier. När de får barn, hur familjen adapterar sig till livet i Kanada, allting som händer kring det, hur deras jobbsituation ser ut, hur skolsituationen ser ut och sen så får man följa det mycket genom matlagningen. Så man får testa på att laga olika rätter själv och utifrån en gammal kokbok som man lite grann måste dechiffrera för att allting inte är helt solklart, det saknas vissa komponenter så får man testa sig fram lite grann för att få receptet så finslipat och ultimat som möjligt. Så det går liksom inte att förlora i spelet på något vis utan du testar, blir någonting fel, då är det bara att börja om från början. Jag vet att den första rätten jag skulle laga, där var det lite förvirrande i hur man skulle göra, men sen så förstod man ändå tänket att det handlar om att testa sig fram. Precis som det egentligen är med matlagning i verkliga livet. att Om man följer ett recept så kanske inte det blir ultimat bara för att man följer det utan man kanske måste experimentera lite grann och här blir det lite samma sak att man behöver testa lite och se vad som funkar för att det ska bli så bra som möjligt. Och det är ju liksom traditionella indiska rätter som man får laga. Och jag tycker att det är liksom ett väldigt mysigt sätt att på ett simplifierat vis bekanta sig lite mer med kulturen. Men också liksom väldigt fint att få följa den här familjen, deras svårigheter och deras sammanhållning. Och liksom hur man går ifrån innan barnet egentligen föddes till långt in i framtiden. Och jag tycker att för att vara en så lång berättelse som att den verkligen skrider över flera decennier så syr man ihop den väldigt bra på bara en timme. Ja men det, verkligen, alltså det gör man ju. Man får verkligen en tydlig känsla för familjen, hur deras struktur ser ut inom den, vad de har för olika roller, vad de har för olika saker som de kämpar med. Och Jag tycker ändå det är liksom lätt att få grepp om karaktärerna utan att det behöver vara vidare invecklat. Och man förstår liksom deras kamp med hur det kan vara att komma till ett främmande land som man har tagit sig till för att kunna skapa sig en helt annorlunda framtid. Men samtidigt så finns det saker som gör motstånd i det landet man har valt att flytta till och sånt liksom som rör deras kultur. Och framförallt så vet vi ju att när det gäller barn så kan det ju vara tufft att känna att man inte passar in till exempel och vad det gör i liksom en umgängeskrets och sådär och i en skolmiljö. Men man får egentligen nästan bara följa dem liksom, i och kring hemmet. Så det är liksom inte det att man så här följer med till skolan eller följer med till universitetet eller till jobbet eller vad det nu kan vara utan det är väldigt centrerat kring deras hem och det är väldigt viktigt att poängtera för spelet, tror jag, att deras hem är att vara tillsammans. Alltså ja, för det är ju... Alltså det finns ett grepp eh, alltså, i, inom det akademiska hur det är liksom att som Eh, alltså om vi då tar eh, Vänbas alltså om, om vi tar barnet liksom egentligen i familjen, som blir då eh, andra generationens invandrare, visst heter det så? liksom vill blir jag så... jag Ja, precis. Eh, det här med att man kommer från en annan kultur, eh, men sen så eftersom du är då är född liksom då som då, han heter Kavan eller hur? Eh, Kavin. Kavin, så är det. Precis. Som föds i, i, i ett annat land och sen får växa upp i en annan kultur. Samtidigt som man egentligen kommer från en annan kultur. Eh, vilket gör att, ett, du uppfostras inom den indiska kulturen eller, eller den kulturen som dina föräldrar har. Men, men du växer upp i en kultur som är främmande för dina föräldrar, alltså i grund och botten. Vilket gör att vilket gör att du inte känner dig hemma i någon. Och, och egentligen, så jag har ju samma grej egentligen, för att jag är ju finsk från första början. Eh, och du var ju också helt finsk medborgare fram tills att du fyllde 18. Precis. Eh, men jag har aldrig bott i Finland med mina föräldrar Så Så det blir liksom här liksom att, att det blir en grej som att man du anammar inte någon av kulturerna egentligen för att, eh, för att det liksom inte är naturligt för dig. Ja, och det är inte någonting som du så att säga är fullt ut. Jag vet att de berörde väldigt mycket i den boken som vi just har läst som heter Tomorrow and tomorrow and tomorrow. Där det är en person som är född i USA men har en koreansk mamma och koreanska morföräldrar som han bor med, eller håller till hos i USA. Att han känner liksom att han är liksom inte fullt ut det ena eller andra. Ja, precis. Sam... precis, och det är samma sak där. Och liksom, När det kommer till den typen liksom av forskning eh, inom akademin, också. Så här. eller inom det akademiska, så, så blir det också att på något sätt så gör man motstånd till båda kulturerna vilket skapar problem för individen. Eh, och, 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 och det är inte någonting som bara barnet då, eller som blir då den andra generationens invandrare känner utan det kan även bli så på sikt för föräldrarna. För att, alltså om vi tar då Venba och hennes man som födda i Indien, uppvuxna i Indien och sen flyttade till Kanada. Och så bor de där liksom resten av sina liv egentligen, typ. Eh, det kommer gå så pass lång tid att ett, de kommer aldrig känna sig riktigt hemma i Kanada på det sättet, att, för att det är inte deras kultur. Men sen kommer det gå så pass lång tid att de inte har, alltså det har gått så pass lång tid från att de flyttade från Indien att de inte heller kommer känna sig hemma i Indien om de skulle flytta tillbaka. Och det blir lite av den tragedin i det. Att de har någon nostalgisk och romantisk bild över Indien och sen om de skulle flytta tillbaka så kommer det inte vara samma sak. Vilket gör att de också gör någon form av motstånd till liksom hela kulturen. Och det är lite det problemet som Venba, alltså spelet, försöker liksom förmedla. Vilket det spelet också gör väldigt bra. Vilket är kul! Alltså egentligen, alltså det är en väldigt annorlunda grej i spel och det gör de väldigt bra. Och, och Då har de tagit då egentligen som spelmässig form till matlagningen för att det är via mat vi kan känna på andra kulturer och också spara den egna kulturen, egentligen. Ja men precis och sen så finns det ju väldigt mycket samhörighet genom mat också. Även om man liksom är en familj som gör som vi gör och lagar mat typ två gånger i veckan med lagar storkok. Eller om man är en familj som gör liksom väldigt stor grej av att man ska rutinmässigt laga mat varje kväll, man ska äta vid matbordet. Alla har ju liksom sin personliga ritual när det gäller mat. Du och jag till exempel Jimmy, vi äter alltid mat vid TVn, vi älskar att se på serier, äta och personligen kan jag känna att det är någonting jag ser fram emot. Alltså när vi har ätit frukost nu på semestern och kollar på serie, då längtar jag redan lite granna till lunchen när vi ska äta och kolla på serie. För att det är våran ritual och det är så vi gör i den här familjen. Och alla har ju liksom sina personliga ritualer oavsett kultur. Och mat är liksom någonting som vi alla kan enas i. Alltså sammanför folk på något sätt. Mm. Jag tycker på jag liksom att det är ett väldigt smart grepp. Nu kollar vi på Desperate Housewives fortfarande. Uh -huh. Jag lovade Jimmy att du ja, skulle jo, det, se den. tror jag det Ja, men som sagt. Om vi ska stega in lite på Desperate Housewives, så det är liksom ingen serie jag på, någon, jag på något vis tycker är fantastisk. Men jag kan ändå se att det finns något form av underhållningsvärde. Jag tycker den är roligare än Gilmore Girls, vilket gör Jimmy väldigt sorgsen. Men jag tror att det är för att det händer lite mer i den och jag tycker att folk är så otroligt orimliga. Och det kanske också är en del av underhållningen. Alltså tycker hela inte... gänget är ju 100% opolitliga verkligen. Tycker du inte om att hon gillar Desperate Housewives mer än med Gilmore Girls? Nej, alltså, jag tycker att Desperate Housewives är väldigt kul att titta på. Jag tycker också att Gilmore Girls är väldigt roligt att titta på. Mm, jag tycker att karaktärerna i båda serierna är ganska så jobbiga naturligtvis, men problemet men med Gilmore jobbiga. Girls var att det kändes så himla segt. Alltså där. Människor är jobbiga och sen ofta liksom, när det också då kommer till historieberättelser brukar man bara, eh, vad, vad säger, vad säger man? man, man gör det värre än vad det är. Ja, ja, såklart. Man skruvar ju upp volymen rejält och gör karaktärer lite mer till karikatyrer. Så är en person väldigt dramatisk så spinner man ju vidare väldigt mycket på det och skapar liksom helt orimliga situationer så att man sitter och suckar och stonkar i soffan. Och jag tror att problemet med Gilmore Girls var att det var inte lika underhållande och det kändes liksom som att 40 minuter som kanske avsnitten är var typ en och en halv timme medan Desperate Housewives inte känns som att det är lika lång tid. Och det gör också att jag blir inte lika stressad när jag kollar på det. Då känner man liksom att man kan ta ett avsnitt. Det är okej att se klart hela avsnittet när man äter. Medan när man ser vissa serier, till exempel Peaky Blinders som vi inte helt har sett klart heller. Där kändes det som att man behövde bryta ner avsnitten för att tempot var så pass långsamt att man kanske inte riktigt så här pallade med ett helt avsnitt. För man känner att man har en viss stress till att man vill göra annat, så som att spela till exempel. Men jag kan ändå känna mig väldigt nöjd med att se klart ett helt avsnitt av Desperate Housewives. Och det säger ju ändå någonting, även om det liksom inte är en serie som kommer gå till historien som en av de bästa på något sätt. Nej, alltså det är lättsamt. N något som är ändå kul när man liksom tittar på då, alltså man ska egentligen säga liksom typ 2000-talets tv och speciellt det som började produceras då liksom mer mot mitten, alltså 2004-2005, det är det att då kallar man det liksom som en ny guldålder av tv och att det var typ peak-tv. <laughs> och liksom vilket är väldigt annorlunda från hur det är idag när man kallar liksom peak-tv för att det är inte den typen av serie som typ Desperate Housewives är. Då. För Desperate Housewives är i mångt och mycket en lite av en såpopera. Även om såpopera i princip liksom genrebeteckning att det inte handlar om någonting egentligen. Alltså det är bara en massa människor där det händer saker. Medan Desperate Housewives har ändå någon typ av mysterie för varje säsong. Eh, men liksom att man ändå kallar det peak-tv och liksom Desperate Housewives alltså och typ Lost och Grace and And och sådana, de fick ju liksom Emmy-nomineringar och grejer. Och det hade ju kanske inte, alltså det hade inte riktigt hänt idag. Nej, ja, definitivt inte. För, för att liksom, när senast var typ en av de största snackisarna en tv-serie med 25 avsnitt som producerades typ av ABC liksom. ja, men det känns ju som att dagens topp-tv snarare är kvant eller kvantitet som det skärs bort på. Man fokuserar på kvaliteten istället. Det vill säga att det kanske är kortare serier. Det kan vara miniserier till och med. Men att man fokuserar på att höja kvaliteten med ännu bättre skådespelare. Ännu bättre regissörer. Alltså större namn, högre produktionsvärde och så vidare. Ja, kanske. B -b alltså, jo. <laughs> alltså, om, det, om det är liksom en serie som liksom då ska vara upp som Emmy-nomineringen, till exempel. Alltså, det, ja, finns det var lite typen, det jag strävade efter med vilket, mitt vilket, resonemang här. Ja, och vilket också har blivit en hel del problem alltså, rent branschmässigt eftersom det är därför de, de två pågående strejkarna just nu är en konsekvens av. Alltså skådespelarstrejken och eh, författarstrejken som pågår i Hollywood just nu. För att det är en väldigt stor skillnad att ha en tv-serie som sträcker sig från hösten till sommaren över ett år och kunna skriva för en att det blir typ Netflix-serie med, hösten hösten. Ja, med, Netflix med 13 avsnitt som släpps, alla avsnitt släpps samma dag och allt spelas in typ liknande liksom. Så att, att man inte får de royalties eller liksom den lönen man behöver och sånt. Ja, massa sånt chefs Som jag inte har tillräckligt bra koll på för att sitta och babbla om. Nej, men precis. Men åter till Vemba, det känns ja, som att vi vandrar ifrån ja, ämnet ganska äh, så rejält. Men Vemba är, är ett väldigt bra spel och speciellt då liksom man försöker få någon förståelse hur det är liksom att, att, att uh, flytta mellan olika kulturer och vad det kan göra med människor och sånt. Men sen också, det så är det lite kul också att kunna liksom försöka lösa de här olika recepten och liksom Uh, ja men Bara liksom få testa att liksom, göra lite mat och liksom, sådana grejer. Så det, det, det är lite pusselmatlagning. Liksom. Ja, ja, men precis. Så att uh, jag rekommenderar det väldigt mycket. Och det finns på Game Pass. Uh, om man har Xbox. Jag vet inte om det finns på PC Game Pass, men det finns i alla fall på Xbox Game Pass. Men precis, även där har jag ju spelat det. Ja, och sen så finns det ju liksom på Playstation också. Uh, jag vet inte hur mycket det kostar dock, men det kan man kolla upp. Men det, det, 159 det, tror jag. Ja, men det, det är ett bra spel. Jag hade gärna sett lite fler recept att göra. Typ. Ja, det. men alltså som sagt. Det hade lätt kunnat vara en halvtimme-timme timme längre. absolut Samtidigt så känner jag att jag uppskattar verkligen att man lyckas återigen med så här kvalitet framför kvantitet. Att man tar liksom en sån liten och kompakt upplevelse och lyckas fylla den med så mycket känslor, så mycket tankar och så mycket liksom simpla lösningar på något sätt. Och Jag gillar liksom att det känns lite som matlagning i verkliga livet på något sätt. Att man kan testa sig fram lite grann. Det är inte lika mycket kemi som bakning till exempel. Även att bakning i ett spel hade säkert också varit roligt. Ja, det tror jag definitivt. Um, så det är... Ja, men jag tycker verkligen att man, man ska testa det. Och sen så det är det så här, det, det är liksom musik. Alltså allt följer temat. Och sen också att även om jag spelmässigt gärna hade haft liksom fler recept att göra för att det som liksom kul. Så berättelsemässigt så är det liksom... Alltså de får sagt vad de vill få sagt på den tiden. Eh, och jag kan verka, alltså, och alltså speciellt där man är då typ alltså andra generationens invandrare, liksom en typ, alltså att man kanske också ställer sig lite inför den problematiken som familjen i det här spelet gör så tror jag också det liksom kan vara ganska, alltså det kan vara bara skönt att få fingret satt på det. Alltså för att vi läste mycket om det här när jag läste engelska på universitetet och då var det liksom så här att, alltså när jag fick det, den problematiken presenterad för mig, jag var så här, Fan, det är sant. För att liksom, hade du frågat mig liksom vad jag är för någonting. Alltså så, alltså jag, jag säger att jag är finsk. Fast jag aldrig har bott i Finland och jag tror att hade jag flyttat till Finland så inte folk ser mig som finsk. För att jag pratar inte språket och, och lite sånt. Samtidigt som att hade någon, fråga att, hade, hade någon annan frågat mig liksom om jag är svensk så hade jag också kunnat säga ja på det. Till exempel. Även om jag har lite andra referenser till, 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 till mat och sånt också. Utöver den svenska maten. Så, så, det blir ju som att man har en fot i Sverige, en fot i Finland och man känner sig inte riktigt hemma i någon av dem på det sättet som man kanske gör. Eh, som andra gör. Eh, och, och, och med det sagt att, att den svenska och finska kulturen inte skiljer sig allt för mycket åt varandra. Så blir det säkert värre för en person som har liksom helt skilda kulturer. Vad skulle du säga? Ja, kulturer stäck... är så märkligt också ibland. Oj, oh, förlåt Oliver. Säg du. Uh... Säg du först, jag kommer på det igen. Nej, men kulturen kan vara så himla märkligt ibland också för att det finns ju ibland ett väldigt annorlunda förakt också. Alltså om vi tar till exempel eh, finlandssvenskar så finns det ju ett ganska så stort förakt mot dem i Finland så som jag har förstått det. Ja, alltså kan vara. Alltså vi har ju typ Sandfinländarna som ett helt parti som bygger på det. Men ja, mm. <laughs> ja såklart. Och det kan finnas ett ganska stort förakt mot svenska språket överlag också på vissa delar i Finland. Ja. Såklart. Trots att det är väl ett av de andra språken som man kan läsa? Ja, ja. Men, men det är alltså, det, alltså, tittar man bara på, på kolonialiseringen i typ Afrika där du har typ franska och engelska och sådana språk också som är liksom krav på, trots att de har liksom andra kulturer där. Så att då, det är samma sak där. Så även om du har, alltså varför skulle du inte nu kommer inte jag på vilka afrikanska länder som är, har varit ockuperade av Frankrike till exempel men så att jag vet att det har varit mycket snack om det nu i alla fall att där vissa av länderna säger så att okej okay, men vi tar bort franska som måste språk nu för att vi, vi vill ta vara på vår mm, egen det kultur. Det är ju fullt förståeligt. Precis och, och, och även om i Finland kanske man inte har riktigt samma hemska historia jag ska till Sverige. Men liksom, problematiken kan du vara snarlik, ja, alltså jo, bara om man ser språklig och alltså kulturell grej. Eh, Oliver, vad var din fråga? Eh, vad, vad skulle du säga är den största kulturella skillnaden mellan Finland och Sverige? Det här är problemet, att jag inte riktigt kan svara på det heller. Alltså för, för att eftersom... den begränsade liksom Kunskap jag har av Finland är att det är väl, alltså, okej, okay, de bastar mer. De kanske, <laughs> de, kanske, de kanske dricker mer vodka och vi är mer liksom typ uh, Koskenkorva. Ja. Nej, men jag, jag, eftersom jag aldrig liksom har bott i Finland på det sättet så kan jag inte riktigt svara på det. Så alltså det, det, det är ju annorlunda. Alltså även om vi har liksom varit ute på semester i Finland och liksom man, man har finsk släkt och sånt där, så är liksom, visst det är lite annorlunda, men jag också Många av de grejerna är jag också uppväxt med. Liksom så här, ja, men, så här, bara en rolig grej. Smör till ägg. Alltså, jag äter kokt ägg med smör. Alltså, ni säger så här, ja, men, ägg och kaviar. Liksom, ni, ni, ni kan koka ägg och så tar ni en klick kaviar på och så äter ni det som alltså, mums. Jag, tar, jag kokar ägg, jag tar en klick smör alltså, och jag tar en ta liten tallrik och så tar jag mitt ägg. I en äggkopp och så tar en klicksmör som jag sätter på tallrikskanten. Jag saltar smöret och så tar man en klicksmör och så tar man ägg och så äter man. Det tycker jag är helt normalt. Och folk tycker det är skitkonstigt. Ja, det, ja, det, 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 liksom, det är väl typ det tydligaste grejen. Som att, för det är enkelt för mig att typ äta eh, och som andra tycker är konstigt. Men det är inte som att jag sätter mig och gör karriärska och sen tar jag mig till jobbet. Alla bara, vad är det där för konstigt liksom? Så att, vår kultur är kanske inte tillräckligt olika för att liksom ska ha typexempel så, men liksom det finns små saker som gör det liksom. Och just det här liksom att jag kan känna igen mig i det här med att okej, okay, men jag är inte finsk i Finland och jag är inte svensk i Sverige. Och det blir konstigt, även om det kanske inte är lika stora drastiska grejer som det är för Venba och hennes familj, liksom där de, där de är indier i Kanada. Är du, känner du att den här liksom bristen av typ samhörighet här. Um, ska man säga. Intern eller extern. Alltså är, det, är det du som inte känner dig som liksom en svensk i Sverige eller är det folk som får det att känna dig så? Ja, men den är nog mer intern. Och, och det är just en, för att, att hade någon sett mig på gatan så kommer inte de anta att jag inte är svensk. Nej, men jag tänkte, äh... de, de i ditt liv som vet att du liksom har den rötter i Finland. Liksom. Alltså... Ja, nej, det, nej det, är nog mer, det är nog mer internt just för det att, och det är en intern problematik i mångt och mycket också, alltså om man går på det liksom, teoretiska liksom, ramverket som jag har läst om, är det att jag, eh, alltså jag, eh, vad heter, vad är resist på svenska? Alltså ett, ett, ett... Ja, motstånd. Mot, just det, mm. man gör ett motstånd mot Finland eftersom jag liksom inte är därifrån, liksom man känner ett visst motstånd där, men jag känner också ett motstånd här, för att frågar du mig om jag är svensk eller finsk så kommer jag säga finsk. Alltså, mm. för, det, för det, det är vad jag är liksom. även om jag ändå inte är finsk för att jag aldrig bott där. Så att det, det är liksom, ja, det, det, det är sånt inte som Inte för att det kanske, spelar liksom. någon som helst roll vad jag tycker, men alltså, så, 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 så vitt mig anbelagar så, så är du ju, du är svensk och du är finsk. Ja, ah, precis. Liksom, alltså det som... Eh, men i ifall båda mina föräldrar hade varit från, från Tyskland exempelvis, men jag har i Sverige. Liksom rent... Eftersom att båda mina föräldrar är, är tyskar så är jag tekniskt sett tysk, men jag är svensk medborgare och liksom den enda jag vet är Sverige. Så jag är svensk. Mm. Liksom. Men, men det ena utesluter inte det andra. Nej, men det, det, det är knepigt och det, det, det kan också vara lite svårt att sätta sig in i, tror jag, om man inte liksom vet eller har tänkt på det. Men det här spelet porträtterade väldigt bra. Och jag har aldrig ja. sett det i spel förut. Och sen, Jag var inte direkt medveten om det. Alltså, jag hade liksom inget, jag kunde inte sätta ord på det förrän jag liksom läste om det i skolan heller. Man var, liksom, var såhär, oj! För att Min lärare han var från Bulgarien men hade bott i Sverige i, var det typ 20-25 år? Och han sa det att... När han, Kolla inte på mig, jag känner inte din lärare. Men han, han, var ju typ, han bara, om jag åker tillbaka till Bulgarien, så kommer inte jag, alltså, i Sverige känner jag mig som att jag är därifrån. När jag åker dit så är allting främmande för mig. Mm. Igen, för att han har bott här så länge. Så att det, är liksom, det, är, det är den problematiken som kan vara svår. Eh, och Det är ändå spännande att ett spel liksom, alltså, att de lyckas liksom få fram den känslan inom alla karaktärer. För, för att det är inte bara eh, Kevins perspektiv liksom, som barnet i familjen vi får, utan det är mamman och pappans liksom, perspektiv. Liksom, han byter sitt förnamn för att för att folk typ kan inte uttala liksom problem med det. Och, och hon, hon har liksom fortfarande lite svårt med språket och, liksom, ja, så här att, och är rädd för att hennes barn liksom ska, ska liksom bli för främmande för dem för att han liksom växer upp alltså, det, det är så många olika lager i det här spelet så jag tycker de, alltså, de gör verkligen helt fantastiskt. Så att det, det... Alltså, och med tanke på kort det är så, att, så att absolut, jag tycker att man ska spela det. Liksom bara för att, bara för att liksom få se och, och så. Och så här soundtrack och allting. Alltså liksom det är indisk musik och allting. så att det är äh, Verkligen jätte, jättebra. Har du med Men Oliver. Jimmy. Du sa till mig också att du hade spelat det nya Amnesia och då undrar jag, kom du längre i det än jag? Äh, verkligen inte. Jag spelade typ en halvtimme och stängd av. <laughs> ah, Okej, okay. du var inte heller förtjust. <laughs> Gud. Uh... Så, så, här, så här. Jag uppskattar eh, till skillnad från eh, det första hemnisja och Machine for Pigs antar jag. Jag har aldrig spelat det. Men. Eh, så tycker jag om att det, liksom, det är lite mer mekaniskt rikt. Liksom. Eh, du har olika föremål du kan nyttja på olika sätt. Eh, det är ganska coolt med Även om det är frustrerande hur, hur, hur liksom länge, eller snarare inte länge, när jävla lampan håller. Man får liksom dra upp den så här. Um, och ja, men har, du, har du träffat på monstret? Så här, jag, jag spelade tutorialen. Jag kom ner till bunkern och jag, mm. liksom, efter att ha hört dig berätta om det så lät det inte som någonting som jag skulle känna. Var att, jag tyckte också att det som du tyckte var frustrerande lät väldigt frustrerande. Men jag hade ändå liksom varje avsikt att, att liksom köra tills jag kommit till den punkten att nu pallar jag inte längre. Och Jag gick runt där nere och tyckte det var coolt hur, hur de har gjort liksom med, med pistolen. Att du liksom långsamt måste ladda den kula för kula. Och... Eh, du kollar liksom hur skadad du är genom att hålla in en knapp och så liksom smetar du handen på ditt sår för att se hur blodig du är. Sån här liksom immersive mm. skit som jag älskar. Eh, typ som i Metro, liksom att det är väldigt analogt och du får liksom slita för att få grundläggande grejer att fungera. Eh, och jag, bara, jag går runt och jag hittar lite så här, uh, olja eller bensin eller vad det är och fyller mm. på den här uh, generatorn. Och jag väntar på att det här monstret ska visa sig och jag går runt i de här liksom, mörka rummen och känner liksom, att det här kommer bli väldigt svårt att navigera. För att det är som du sa, att man har bara en karta i det här liksom, typ, uh, kartrummet. Och det finns inga checkpoints, du sparar när du är i kartrummet. Och jag hade gått runt där i 20 minuter och så gick jag förbi ett hål och jag blev instakillad. Av det här monstret. Aha. Ja. Så att jag hann inte se monstret. Det var ett hål i väggen. Som den, ja, bara, som den bara liksom Som Jag visste inte att hålen var farliga. Jag ja, hade ingen du, aning. Du, du har gjort för mycket ljud så att du börjar, då du, kan inte dyka upp i de hålen där. döda dig. Ja, men spelet säger åt dig att liksom. var försiktig med att liksom, veva igång den här lampan du har. För att ljud attraherar den Men, men då, jag väntar mig liksom, att okej, okay, den kommer dyka upp någonstans och jag kommer behöva springa. Uh, inte att liksom när du går förbi det här hålet så kommer den döda dig direkt. Mm. Och det var då jag stängde av. <laughs> jag, jag, jag hade ju det problemet att jag hade liksom gått igenom ett ganska stort område och hittat massa liksom notes och koder till lås och sådana grejer dog. Och sen så bara, jag minns fan inte vilken väg jag gick. Nej, och det, det är liksom, sån jag är också. Och, och, Vissa människor har sånt fantastiskt jävla minne att de, liksom, ja. de, de kan liksom retracea sina steps och vara tillbaka på platsen som de dog på på liksom två minuter. När de har det fas, facit. Och jag, alltså jag, bara, jag gör grejer och sen, sen försvinner du skallen på mig, liksom. <laughs> ja, men alltså, Jag kommer tillbaka till samma ställe men det var inte samma väg jag gick dit. Nej, och det man var liksom har missat bara så här, grejer. Att, och jag bara så här, nu, nu vet jag inte, för att jag kommer ihåg vad jag har tagit upp. Men det är bara att, nu är det ju på... min sparfil är ju annorlunda nu. så att jag, jag liksom, Tänk om jag är liksom så här, typ två timmar in till och så bara, men det där tog jag upp tidigare. Och sen så bara, nej just det, jag har inte gjort det. Eh, så hade det bara funnits checkpoint så hade, jag, så hade jag nog kunnat ta mig igenom det. Men det var liksom så här, att, nej, så alltså, jag... Det, det, är liksom, det är speciellt när man typ dör fyra, fem gånger på samma ställe liksom, och så måste jag gå om till varenda samma jävla skåp igen. Ja. Mm. Nej, alltså som, jag gillar idén och jag gillar liksom, jag tycker att absolut att det finns en, ett värde i att göra en upplevelse som denna väldigt oförlåtande och utmanande. Um, men, men just bara, bara det liksom, att, att det här monstret kunde döda mig och liksom för, förstöra en halvtimmes progression. Uh, utan att jag ens fattar vad det är som händer. Liksom. Det, det kändes jävligt orättvist och då stängde jag. För att jag, jag var liksom som sagt beredd på att okay, den kommer dyka upp här runt hörnet någonstans och jag kommer behöva springa. Och, uh. och liksom, det, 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 sånt kan jag hantera. Liksom. Uh, men just det här liksom att oh, jag råkade göra för mycket ljud och gick förbi någonting och dog direkt. Liksom, utan att jag kunde Det fanns ingenting jag kunde göra för att försvara mig i det ögonblicket. Nej. Det är Än som, är det som alien, alien isolation, liksom, när man ser hur det typ, eh, drippar eh, saliv från eh, en taklucka. Och man går under mm. och den bara hoppar på dig direkt. Um. Där fanns i alla fall snälla checkpoints. Eller? Nej, ah, det fanns bara sparstationer där också. Ja, ah, men de var, mm. de var kanske lite fler. Ja, och, och det var inte samma liksom, press på det. Liksom, att, där hade du i alla fall en karta på det at all times. det De krävde inte lika mycket av det i, i Alien Isolation. Um, mm. Nej, så att... Nej, äh, jag bara... Äh, det här är alldeles för, för frustrerande. Liksom. Det, det är ungefär ah. som om Mr X och Resumd Evil bara liksom hade... Jag gick förbi en dörr och han bara går rätt in och dödar mig direkt och sen så förlorar jag en timme. Han liksom. ja, slår in hela väggen. Ja, nej tack. Fy fan, jag kommer aldrig glömma det. Jag var så här, fan det här spelet skulle kunna vara lite läskigare och sen så fick man möta Mr. X och en massa fuck this. <laughs> jag spelar inte mer ikväll. Äh, men, men jag har spelat ett annat spel. Äh, jag kommer inte klara ut Amnesia. Jag vet att vi pratade om för några veckor sedan och jag var så här, jag kanske ger en chans att jag det för min hårddisk så där kommer nog aldrig återgå. Jag har spelat Marvel Midnight Suns eh, som jag har velat spela ända sedan det kom ut. Eftersom mm. det skulle typ vara x hjärta, mass effect med Marvel-karaktär. Jag var oh, intriguing. Eh, så det är ju ett, det är ett strategispel från samma utvecklare som har gjort x eh, Där man spelar som The Hunter, som jag vet inte om det här är en, en, en Marvel-karaktär som är känd, man får i alla fall skapa sitt eget utseende så jag gissar nej. Eh, där det är demonen Lilith, man är hennes barn eh, och man ska stoppa henne från typ att ta över världen. Och det gör man då tillsammans med massa andra Marvel-karaktärer och då först och främst egentligen gruppen Midnight Suns eh, som består av Blade som är nog den mest kända av dem. Eh, och sen lite annat eh, som jag känner igen från eh, Marvel Snap. <laughs> löst folk. ja men precis löst folk Och sen så kommer liksom fler eh, karaktärer med. Då, så att, ja, men jag har Captain America och Iron Man med mig och, och eh, Ghost Rider och eh, precis innan vi spelar in nu så fick jag Wolverine till exempel. Så att det och Spiderman har också. Så det finns ju massa liksom, olika Marvel-karaktärer som hjälper till här eh, och som kommer till dig. Och då har du då, då är det liksom en del strategispel och en del typ social interactions. Eh, så man har ju liksom tillgång till ett ställe som heter The Abbey som är typ en stor, man inte är som en typ stor kyrka som man liksom har bosatt sig i. Och eh, omkringliggande liksom eh, områden som man kan liksom utforska på eget bevåg som man vill och liksom lösa lite små pussel och prata med sina kompanjoner och sånt. Eh, och bygga relationer med dem. Och sen har man då liksom, så åker man ut på uppdrag. Eh, där man liksom ja, hämtar kanske Intel, hämtar liksom resurser för att kunna göra bättre liksom, vapen, eh, eller ja, vapen, bättre attacker och sånt. Och, eh, och Storymission då, som, som går på samma sätt. För att striderna spelas egentligen typ som ett kortspel. Så varje karaktär har en lek eh, med attacker, med buffs eh, och lite sånt. Eh, så man kan liksom uppgradera de korten och Eh, försöka liksom få, få nya. Då. Eh, och Man kan ha tre kompanjoner med sig åt gången på varje uppdrag och, och de har liksom lite olika attacker. Då. Och sen så och Den här kortleken är liksom uppdelad i, i basattacker som inte kostar att använda eh, och sen så har du då, när du gör en attack så, får, så bygger du upp din liksom hjältemod så att säga och då kan du använda starkare attacker som kräver viss summa hjältemod. Och så, så varje gång liksom det är din tur i striderna så, liksom, så får du kanske tre, fyra kort och så får du se hur mycket du kan, liksom, vad du kan göra för attacker. Och du kan göra tre attacker per din omgång. Då. Eh, och det är väldigt kul. Det är väldigt rörigt i början eh, att komma in i men sen när man väl, väl liksom har satt sig så då, då är det faktiskt väldigt roligt. Eh, de här olika det kan vara stundtals väldigt utmanande också. Eh, du kan ju liksom inte när din karaktär blir knockad, så det är inte som i x att då är din karaktär död utan då blir det liksom down och så får man liksom reviva dem. Och det går inte att reviva dem hur många gånger som helst och så. Eh, så det är väldigt roligt. Men det jag liksom var mest sugen på det var ju det här sociala spelet mellan karaktärerna. Och liksom man man pratar med dem och man liksom försöker liksom hitta så här rätt saker och ge dem som de tycker om en. Och man liksom, när man har konversation, för att, för att en del i det här är att också bygga upp teamets liksom relation, alltså som helhet. Så att Det gäller att försöka hålla alla så nöjda som möjligt. Blir de Nu vi... brett... <laughs> har jag inte pratat på för länge känner jag. Blir de då också bättre i strid? Eh, ja, de kan få vissa buffar typ. Eh, men, men liksom, man kan göra aktiviteter med dem i The Abbey då som gör liksom att, ja ah, men okej, okay, nu, nu har vi haft en sparrningssektion med den här liksom, och då kommer han vara lite starkare i, i nästa stil. typ. Eh, men så att man ska försöka hålla team, liksom relationship teamet på liksom, en högre nivå och vissa hjältar är så jävla kinkiga. Alltså det är verkligen så att man försöker säga rätt saker och då, då blir de sura. och man så, bara, fan, så får man liksom se ett litet hjärta med minus om de blir glada eller sura och sen så är det ett hjärta med plus om de blir glada. Liksom, så. Vem är den värsta? Magic heter hon. Hon är en rysk magiker som, som kan öppna portaler till andra dimensioner. Så det är henne man använder för att komma till de olika uppdragen. Så att man säger, ja, okej nu ska vi till New York för att vi ska, det kommer någon, eh, Hydra har någon leverans här som vi måste typ störa och då öppnar hon en portal så får man liksom gå dit med den. Eh, men hon är absolut den svåraste för att hon, hon kan bli sur för vad som helst. Eh, men sen så, så kan man liksom ha olika aktiviteter med de här så att man, eh, det, är liksom, det går ju liksom dagar då i, i liksom, så att på, på dagen så får du liksom då kan du eh, göra research på såna nya liksom, enheter i The Abbey, du kan träna med dina kompisar, du kan, eh, och du kan liksom skapa nya kort och lite sådana grejer. Eh, och så gör man ett uppdrag och sen är det kväll och på kvällen så kan du, ja, men då, då huvudgrejen under kvällen det är typ att ja, men då kan man utforska The Abbey ännu mera. Eh, det finns vissa olika så här, klubbaktiviteter, så Spiderman och Ghost Rider, de har liksom typ ett garage, de sitter och pillar på olika eh, liksom uppfinningar. Eh, något som var det roligaste var ju dock att Blade startade en bokklubb för att han var lite kär i Captain Marvel. Och, när, hon stod och pratade med, äh, när Blade stod och pratade med Captain Marvel så kom Captain America vid sidan om och trodde typ att de skulle starta en bokklubb, fast han ville bara tipsa det henne om en bok. Så då fick vi starta en bokklubb som jag också hamnade med på. Eh, ja, så det, det är liksom sådana roliga grejer här också. Eh, som är väldigt kul. Och jag tror, att ett, av mina, jag tror att ett av mina största problem dock är det liksom att, att storyn griper inte riktigt tag. Och det här med att jag tänkte typ, ja ah, men Mass Effect med Marvel-karaktärer, då får man liksom mer bygga relationer och band med dem. Men det, det är liksom, Marvel har ju sån himla lång legacy. Så att i början var det typ bara såhär, ja ah, men Spider-Man, hur blev du? Spiderman. Och man bara såhär, alltså ska vi gå igenom det här? Alltså really alltså det är liksom så här, vi, alltså Jag får bara massa fakta presenterat till mig, det är, liksom, det är inget religionsbyggande här. Eh, till att sen nu när jag kommit liksom en, en tredjedel in i spelet, så då börjar det liksom bli liksom mer så att okej, okay, men nu har vi stakes, så att nu har, liksom, nu har jag byggt en relation till de här karaktärerna. Så att jag tycker väldigt mycket om Spiderman. Liksom. Alltså Peter Parker är min boy, liksom, kan man säga. Medan jag kanske inte är lika förtjust i av Magic, då, som alltid ser oss ur eh, Svårflörtad. Ja, och sen så... Liksom, det är ingen liggeria där. Nej, alltså man, man kan inte dejta någon eh, här. Det var, det var ett stort... Jag, jag har lyssnat liksom på intervjuer med utvecklarna liksom, och de sa det att liksom, det var ett, ett väldigt stort nej från Marvel att, att du, du skulle inte kunna dejta någon. För att det är så att, ja oh, men tänk om den här karaktären inte gör så. Stort minus. Ja, men precis. Eh, och, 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 och man kan ju sätta liksom karaktären i ganska roliga situationer för att på kvällen kan man också ta så här, amen, så här, gå till hangout att du, du kan typ göra yoga med Wolverine och du kan typ gå och, och liksom, så här, kolla på stjärnorna med någon annan karaktär. Så man kan liksom göra lite roliga grejer. Och, och det var väldigt svårt för utvecklarna att få in den här liksom, aspekten i spelet också. För de bara, nej men Wolverine hade aldrig gått på yoga. Det var liksom så här, strängt nej. Och de bara, men alltså, som bara, men vi kan alltså göra så att Wolverine behöver inte gilla att gå på yoga, men att vi sätter den här situationen kan vara väldigt roligt för spelaren. Och det är väldigt roligt, för det är då jag tycker spelet är så kul, roligast nästan. Ja, striderna är kul också. Men, men liksom det, det är så här att... Och den här bokklubben var ju jättekul. Alltså verkligen när de liksom försökte impa på Captain Marvel och sen så blev det en hel grej bara för att han kunde inte bara säga till Captain America att nej, alltså jag gillar Captain Marvel. så... Back-off typ. Så vi läste Sansu som första bok och sen fick vi läsa någon Cree bok som bok nummer två. Det det är det liksom det händer grejer där. Så det är, det är en väldigt rolig idé. Jag tycker att de har de har lyckats balansera upp det här med sociala aspekten med stridsaspekten också. Att det, det, det känns som att de har typ tittat på Fire Emblem Three Houses. Och liksom bara så ja ah, men lite så åt det hållet. För att det är liksom du har ju så här... Ehm... Har de inspirerats av tebjudningar? Ja, det är inga tebjudningar än. Besviken. Det är bara minus på minus här. Jag vet inte, är här Även om så så det såklart kan bli lite awkward när man säger fel saker. Eh... Så att jag gillar det hittills. Sen får vi se hur länge det håller. Alltså jag tycker fortfarande att, nu har jag spelat nästan 20 timmar, eh, och jag tycker att jag introduceras hela tiden för lite nya saker. Liksom, Okej, okay, men nu, nu liksom går striden upp till nästa nivå och då måste man tänka på det här och det här. Och även om jag brukar ofta ha svårt liksom att, att med kortspel och sånt. Att hålla liksom reda på alla kort och vad som är bra. Och man är lite rädd för att mixa alldeles för mycket för man vill inte hamna i en strid där det liksom inte riktigt funkar. Men, men hittills jag tycker att jag att jag håller det bra. Skämt åsido så kommer jag ju spela det här. Jag har ju inte förskaffat det. Det mm. ligger i hyllan. Största minuset dock är att det känns lite som ett mobilspel liksom i, i liksom olika valutor och sånt som existerar. Aha. Så så det är typ så här. Amen. Jag hade någon legendarisk kostym som jag ville köpa och då kostade den riktiga pengar, vilket jag inte hade någon aning om först för då måste jag köpa en ny valuta. och Det är liksom så att ja, men det är lite för mycket sånt krimskrams där, typ att ja, man hittar eh, kistor runt om i The Abbey då, så, man kan, så får man liksom nya färger och sånt i dräkterna. Och sen är du, ja, så du hittar dem och sen kan du köpa dem för en annan valuta som man får i spelet. och så Det liksom inte, inte riktiga pengar då, men liksom ändå. Det är så här att, Varför har ni lagt... Alltså Kunde jag inte bara fått dräkten liksom? Varför måste det liksom vara ett extra steg med, med fler siffror bara att beta ihop? Så det, det tycker jag är lite... Det blir så här, varför gjorde de det? Det känns lite muppigt. Men jag gillar det hittills. Jag, tycker det, alltså, jag ser fram emot varje gång jag sätter mig och spelar det, så att det, det är kul. Eh, och som sagt, Wolverine var en riktig powerhouse. Så att jag, det ska bli kul så att jag, Spider-Man och Wolverine ska bli bästisar. Eh, men ja, det är inte liksom massivt nivå det på dialogen direkt. Det är liksom inte som att jag liksom känner så att okej okay, men visst jag tycker om Peter Parker men det är inte som att jag... Det är ingen Garros. Nej men precis det är inte som att jag och, och liksom för att, för att jag tycker att hanterar som huvudkaraktär är ju också rätt träig liksom. Och jag tycker att, att själva övergripande storyn är, är liksom sådär. Men liksom som ett som ett spel. Och speciellt i en värld där liksom Avengers kom ut och var ganska dåligt. Och så har du liksom det här spelet som egentligen också skulle typ kunna vara som ett Avengers-spel. har de ju liksom lyckats med aspekterna med att okej, okay, men nu åker vi till ett uppdrag här och gör det. Och nu, nu liksom bygger vi upp basen här. Så att de aspekterna har de lyckats bra med. Eh, och gillar man strategi så absolut. Eh, inte lika bra som XCOM såklart. Men XCOM har ju en helt annan del i det här för att, för att uppdragen i Marvel Midnight Suns är liksom att det är striden för att de, de, de experimenterar med olika liksom grejer. Hur, hur ska de få de här hjältarna att styra De bara, vi kan inte, ha, vi kan inte göra det som X-com, där liksom typ Captain Marvel och Iron Man smyger fram på banan och är lite rädd för att träffa på fiender. De är superhjältar. De går ner och bara, puff, liksom här skickar vi laser ur ögonen liksom och så är det klart. Eh, så att därför är det liksom bara striden i fokus här. Eh, och det funkar också väldigt bra. Det, det, det är ganska coola attacker liksom. Man har typ Kör Captain America och sen har han sin jävla sköld som han typ bollar mellan typ fem olika fiender. Det är ganska häftigt faktiskt. Så att, ja, nej men jag gillar det. Jag, jag kan inte säga om jag är så här positivt överraskad eller så här, tycker att det är mer negativt. Vad trodde det skulle vara? Jag tycker bara att det, det känns väldigt härligt att spela det just nu i alla fall. Nice. Jag tror inte du hade gillat det, Oliver. Nej, det är absolut inte. <laughs> det, det kan jag säga. Det är för att ibland när jag spelar spel jag tänker jag så att, ja men jag, ska, ska jag se om jag kan hitta någon så här liksom, liten ljusglimt för Oliver Jag kan tipsa honom om det? Och det var så här, Oliver hade inte tyckt om det här. <laughs> Nej, det tror jag inte. Oliver, jag tänkte tipsa dig om det här The Last Spell. <laughs> ja, så du? <laughs> <laughs> Nej, jag skojar bara. Det är ju verkligen... Eh elak strategi med roguelike element. Oh, Gud, hon. Uh, ja, jag tror inte att uh, Oliver hade varit speciellt förtjust i The Last Spell heller. Nej, uh, Jag tror att jag hade varit på Olivers dödslista. Amanda, vad är det för jävla skit du rekommenderar? <laughs> Men jag klarade Yakuza i Yakuza i veckan också. tog 50 timmar. Ja, Det har inte jag gjort än. Jag sitter fortfarande och kämpar med min nötning så att säga. Man kommer ju liksom till en punkt där man måste ha väldigt mycket pengar. Mm. Så då satt jag i typ en och en halv dag med Ichiban Corporations och eh, försökte få ihop så mycket pengar som möjligt. Gick på sådana här shareholder meetings och eh, försökte liksom att optimera mitt företag så väl som möjligt tills jag kände så här, men nu har jag med råge tillräckligt pengar. Så då gick jag vidare i huvudberättelsen och då kom jag till ett till nöta ställe för att det kommer en boss som är jättesvår och då behöver man liksom vara betydligt högre i level. Så då har jag nött det här arenatornet i Sodenborg. Mm. Ja, de sista kapitlen i Akustläkare Dragon, där är det verkligen så att man bara oj, vad svårighetsgraden bara skenade iväg. Ja, men jag förstår liksom inte riktigt hur det är möjligt egentligen. För att när jag kom till Sottenborg så tror jag att jag var på level 34 eller 33 kanske med mina karaktärer eller någonting i den stilen. Mm. Och bossen man ska möta typ härnäst är 50. Ja, och liksom, alltså, det, inget som du har mött tidigare är ens i närheten av så svårt. Jag gick dit. Alltså jag kom också till Sottenburg typ på samma level som dig. Och sen så gick jag till bossen typ då var jag level 40. För... Nej, jag var på typ level 38 och tänkte att det vore fine att bara bli totalt ägd. Sen levlade jag upp mig till level 54 typ. Och hade fortfarande lite svårt. Eh, så att det, det är lite jobbigt. Eh, men jag måste ändå säga att det, vilket kanonlil Yakuza Läkare Dragon är. Eh, jag funderar lite över så här, över Ichiban. Och jag, var lite, jag störde mig lite på att han var så här att okej okay, men det händer jävligt tragiska grejer för Ichiban. och han typ tar allt med en klackspark. Och jag var liksom så här att men alltså kan jag få någon annan emotion än liksom leende typ. Alltså det är så att något måste ju påverka dig människa. Och sen så är spelet slut och det var bara så här bara, wow. Alltså sista... Sista delen i spelet var verkligen så här, man bara, allt, allt liksom kom fram. Alltså det bara knöts ihop så himla bra. Det var så bara oh, oh, På den absurda grejen som jag kusas spelen brukar vara såklart. Men det var ju fortfarande så här, man bara... Så, vändning på vändning. För skillnaden mellan så här Ichiban och Kiryu -Kir -E är ju typ, han är liksom cool deluxe. Det är liksom såhär bara, jag har mitt stoneface, jag frågar varför efter att har blivit förrådd typ tre gånger de senaste 20 minuterna. <laughs> eh, och det är liksom så här, ändå så här samma sak, även om det liksom händer, liksom, jag vet inte om jag kan minnas att jag sett liksom typ Kiryu skrika i något av spelen, och liksom verkligen visa sina känslor. Han är stoisk. Ja, men verkligen. Det är typ så här bara, ja men okej, okay. det, det var hemskt Kirju, vi, vi är ledsen för din skull och han typ, ja jag är också ledsen. Medan, för din skull. Ja, men medan Ichiban var verkligen, alltså, alltså det var fan svårt att hålla tårarna tillbaka i slutet. Alltså det, var, det, var verkligen, det kändes tungt och man känner verkligen med karaktären så att jag, jag, är, jag, är, jag är mer än nöjd med det. Ja, hårt liv för Hitcheban. Ja, Hårt liv för alla i det spelet ska jag säga det. Men det är ett jättebra spel. Sen vet inte jag om jag säger att, okej okay, men nästa Yakuza-spel, alltså i huvudserien, jag tror att det ska vara turordningsbaserad stil där också. Jag tror att det är bekräftat. Åttan. Ja. Men sen är det så här att, jag vet inte om jag hade behövt ha det jämnt. liksom. Det men sen vet jag, de kanske ändrar till liksom, systemet som typ i Final Fantasy, att ja, det kommer att vara turordningsbaserat men nu har vi gjort om hela systemet så att det liksom är nytt igen. För att jag, jag känner väl liksom att, att mot slutet så var det så att, fan det kändes lättare ändå att slå igenom allting liksom, i de tidigare kusaspel. man säger, så att ja, jag har mina kombos som funkar bra här, men här blir det så att okej okay, men nu, nu är det svårt och jag kan, liksom inte, jag kan inte vara skicklig ur den här stilen, jag måste liksom buffa mig själv. Så att det... Ja, men uh, Like a Dragon-guiden kommer i höst, då får du ju spela ja, men då ditt får jag, vanliga. Så att säga. Men, det, men det fortsätter ju inte berättelsen från sjuan. Nej. På det sättet. Men däremot får du mer Kiryu. Ja, det, får jag. Det, det, ska bli, det ska bli nice. Jag gillar Kiryu. Men jag gillar Ichiban också. Det märks jag. nästan inte att du gör det. Ichiban är, Ichiban är också bra. Så jag, jag ser verkligen fram emot uh, like a Dragon. Jag vet inte ens vad den nya heter. Like a Dragon någonting, någonting. Det ja, minns mm. inte jag. Change this name eller fan det var. Ja men, det är, ja, men det, det är Det guiden som kommer. Nu ska vi se. För att de, de droppar ju Yakuza-namnet. Ja men precis. För det har väl alltid hetat Like a Dragon i Japan? Ja. Har det oh, ja, det? Ja, Yakuza hette det när det kom till väst. Okej. Okay. Uh, like a Dragon Infinite Wealth heter Yakuza 8. Ja. Mm. Uh. Eller Rikagotoku 8. Det lär vara, uh, det lär vara based det är också antar jag. Ja, men det kommer, ja, precis. Det kommer det nog vara. Och det vet jag att det är Ichiban. Jag undrar om det ska utspela sig typ i Hawaii eller något sånt. Ja, ja men det, det ser jag i alla fall jättemycket fram emot. Nu det var är, en tossig trailer i alla fall. Ja, nu är, nu, är jag ju, nu är jag ju faktiskt up to speed. Eftersom jag ville inte spela Like a Dragon innan jag hade spelat alla andra yakuza spel Och du har gjort det och nu har jag spelat like a Dragon också. Så nu är jag... Ja, ja, Gud, alltså, i Hawaii låter som liksom bara Recipe for disaster som är var helt oemotståndligt. Så jag... Ja. Ja. Så nu får du också traggla dig igenom Lajka like Dragon innan det. Fuck me. Men vill du spela... Ska du spela Lajka like Dragon-guiden eh, då? Alltså det nya spelet med Kirio som kommer i höst? Jag får se. För det ska ju vara... De här spelen är för långa. Alltså... Ja, det är. Hade de varit de, de, typ alltså, mellan 12 till 18 timmar någonting så alltså, jag hade jag liksom slukat Yakuza dem. Jakuza 3, alltså, 3 är det. Ja. <laughs> det ja, är det, kortast. Det tog jag på ja, 12 timmar. <laughs> precis. Det, det, det har jag påbörjat men så blev det inte av för att jag hade bränt mig på, på den serien vid det laget. Ja. ja jag, jag tror inte att jag kommer spela Like a Dragon-guiden när det kommer i höst. Det kommer för mycket annat. Oh. Jag har skrivit upp mig på det i vårat sånt här dokument med spelönskningar. Och det, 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 alltså det är så bisarrt. Och typ tre veckor där i oktober. Det är liksom, alltså det, nu, nu har vi haft semester. Och det enda jag i princip har gjort på semestern är att spela tv-spel. Och jag har hunnit spela Like a Dragon och jag hunnit spela Marvel Midnight Suns. Och, och lite The Sims typ. Då? Ja Pikmin också. Har jag spelat. Men liksom, det är så här. Trots att vi har varit lediga i fyra veckor och jag har kunnat i princip spela hur mycket jag vill. Det är liksom inte ens det tillräckligt med tid att hinna spela allt man vill spela. Nej, jag känner att det har varit skönt att beta av några lite kortare upplevelser. Så att det, ja, det, det, husch, det kommer bli ju Jag truff. är mycket långsammare än vad du är också. Det är ju helt otroligt. Ja, men det jag börjar du, det innan du. Ja, men du tar ju pauser mitt i. Du ska glura och du ska gå och göra lite ditt och datt. Jag är så här att nu ditt sitter jag och, nu sitter jag och spelar. Och jag är bara så här, nu, sätter jag, nu sätter jag mitt jävla sorgliga arsle i den här soffan. Och jag rör mig inte förrän jag har kommit en, en god bit in. Så att det, det hjälper ju. Jag gör betydligt mindre avbrott när jag värdesätter mig och än vad du gör. Ja, det är väl sant. Ja. Eh, Modern Warfare 3 blir teasat idag också, som kommer ut 10 november. Oj, vad jag ser fram emot Och jag det. förstår inte varför de måste stressa ut med ett nytt Modern Warfare som inte utvecklas av Infinity Ward. Notera sarkasmen för övrigt. Jag förstår inte. Jag, jag, jag liksom säger att Modern Warfare är typ det enda Call of Duty jag spelar, och det vill säga bara att men alltså, jag vill inte spela ett Modern Warfare 3 nu, känner jag. Nej, som sagt, jag kunde inte bry mig mindre. Jag är ledsen, jag har inget annat att kommentera. Mm. Och Rockstar utannonserade också att de släpper Red Dead Redemption 1 på Switch och PS4. Och det är så jävla gött. Oj, för att det har jag, jag inte missat. Köpa det. <laughs> Nej, men alltså, folk hade typ hypat upp det. De bara så här, åh, det kommer det en, en remake. remake. Och, uh, och sen så bara så här, bara, åh, det är typ det spelet vi har kunnat spela på Xbox. Sedan liksom det blir typ... Ja. Frame boostad och, och, på OneX. Det går i 4K på Xbox One. Och det är, det, är inte, det är därför det inte släpps till Xbox. För att det finns redan på Xbox. Liksom. Det är... ja, så så, så, att, så att i princip är det 360-versionen som är portad till Switch och PS4. Ja. Förmodligen. Och det är jättekul för eh. Nintendo-spelare som aldrig har spelat ja, det. Är. det. Mm. Och inget online. online läget portas ju inte över. Då, så, att du, så du får betala 600 spänn för, för mindre. Ja. Det är bara... Ja, du jag lär kanske spela det en dag. Men jag hade ju det till Playstation 3, men sen så hade jag en kollega som skulle steloperera ryggen, så han skulle vara ledig ganska så länge. Så jag gav det till honom som present. Om ja, du spelar på Xbox, då får du absolut den ultimata upplevelsen av det. Ja, ja, men säkert. Men eh, jag kanske kommer spela det en dag. Det var ja, liksom det som var kontentan av det men hela. Det är, det är helt otroligt att Rockstar, som måste sitta på så jävla mycket pengar, Ja, så alltså de har hela röven full. Alltså jättemycket pengar och så, här så bara, ja, GTA-trilogy-utgåvan den var ju liksom helt bajs. Och sen så kommer, så, så, visst jag kan inte säga att Red Dead Redemption, den här grejen är bajs, men det är liksom så här att jaha, det var det här det var. Liksom. ja det är, det är väl tråkigt för de som hade hoppats på mer. Händer formera. det inget med hästarnas pung så är det ingen uppgradering. Ja, nej, men precis. Ja, nej, det, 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 så, så kan det vara ibland. Ehm. Men jag tror att det var allt vi hade för idag va? Definitivt. Ja. ja ni hittar oss som vanligt på spesnack.com och där finns också länkar till alla ställen vi finns. Ni kan lyssna på oss på Apple Podcast, Spotify eller där du lyssnar på poddar helt enkelt. Vi finns förmodligen överallt. Ni kan mejla till oss på kontaktespesnack.com eller byta ut kontakt i något av våra förnamn, spesnack.com eller kommentera på sociala medier som Facebook, Twitter, YouTube. Eller loading.se där vi också lägger upp eh, avsnitten varje vecka. Där vi också lägger upp texter och förra veckan så släpptes det en recension av The Sims 4 Horse Ranch ifall man är jätteintresserad av att läsa det. Och sedan så släpptes det också på treårsdagen, det vill säga i fredags. En text om Fall Guys och dess utveckling. Ja, precis. Eller, uh... Utveckling, alltså. Då menar jag inte själva utvecklingen som i hur spelet gjordes utan utvecklingen i hur... Vad som har spelet... hänt med spelet de senaste tre åren. Det var exakt det jag skulle säga om jag hade fått prata till punkt själv. Men jag sa det själv. fortare. Säger vi hej då? <laughs> hej då! Jag vägrar.